Tjena Marcus Nyman och välkomna till ett nytt Scrap Mechanic-avsnitt. Så, jag fick en liten grej som är lite intressant, eller som jag tycker är lite intressant. Det är en väldigt, väldigt simpel idé, men den är gjord på ett snyggt sätt. Så, här har vi den. The Jumper. Eller den heter inte The Jumper, den heter bara Jumper. Så, den här har jag byggt. Och den finns också ute på Workplace, eller vad det nu heter det här stället. Workshop heter den. Så vi tar och bygger den här. Vi tar och slänger ut den. Oj, inte där. Så. Vi tar och slänger ut den här. Och så här ser den ut. Jag har försökt få den lite fin och snygg så här. Den heter det den är helt enkelt. Det är bara en stor piston här under som puttrar den upp i himlen. Däremot, den är väldigt kompakt för sin grej. För att om vi kollar här. För det första. Om jag klickar in den här knappen, håller in den. Desto länge jag håller in den, desto länge går den. Så här ser ni, det är jävla bit. Den åker upp. Och den är fortfarande så här liten från början. Och om vi ställer oss här på då så kan vi se hur mycket vi flyger av den här. Vi flyger en del, men inte så mycket jag hade viljat faktiskt. Men jag kan visa ett knep sen på hur man kan flyga mer. Så vi flyger så här högt. Det är ganska kul att flyga högt. Men jag kommer på ett ännu bättre sätt att kunna flyga på också. Så att... om du tar en stol eller någonting sånt här och lägger på typ den till exempel, ta bort den där så den ligger liksom, den ligger bara på. Och sen klicka in den här och på den här så kommer du flyga mycket, mycket högre. Liksom, det här är, det är sinnessjukt högt och långsamt och grejer och liksom, wow, jävlar! Så man flyger mycket högre ifall du bara har en, liksom en stol på stället. Men en sak jag är intresserad av över den här är inte bara det att den går att hoppa med, utan hur den är byggd. För att det, man tänker liksom att, oh shit, men du har säkert tagit pistons. Och så la den precis på det blocket. Du har säkert tagit pistons och bara gjort så här. Men det hade jag inte kunnat gjort, för att då hade den blivit för stor. Den är ganska liten den här. Och den använder inte bara 3 pistons. Alltså det är lugnt mycket mer pistons än den här. Jag tror det är runt typ 10 stycken eller någonting. Så den är byggd är faktiskt så här. Vi ska ta och plocka bort en kant här. Lite snabbt. Och sen bort med den. De två öppna här. Bam och bam. Så ni kan se att den är definitivt inte bara liksom bara massa sådana på varandra. Utan de går faktiskt på specifika håll. Så om vi kollar den här, om vi lägger den på liften och sen kollar med den här tonen, så kommer ni kunna se att alla, alltså det går i princip så här, att det är en grej som putter den här träklossen som sen går ner och har nästa piston här som går till nästa grej. Så den är väldigt kompakt bygg för sin grej liksom. Även inuti det här så kommer du också hitta, ska vi se, om vi tar bort den här, om vi tar bort den här till exempel, så kan du se att här inne är det ännu mer sån här, och det är bara mängder av sådana i princip, att den putter sig själv ner igen och så vidare. Så nu lär ju inte den här fungera, men vi kan testa den. Nej, fungerar inte. Men så är den byggd i alla fall. Så det är det som gör att den blir så kompakt. Men ändå kan sträcka sig 100 mil upp i luften. Så rent tekniskt sett så hade du kunnat göra en väldigt, väldigt platt. Alltså lika platt som de här i princip. Så länge du har oändligt med plats åt bredden sett. Så du kan i princip göra en piston jättehög. Men bara utnyttja bredd istället för höjd. Vilket jag tyckte var en lite intressant grej. Men jag tänkte också ta och berätta hur jag kom upp med den här idén. Det är en väldigt simpel idé som jag sa, men det tog faktiskt flera iterationer av idéer för att komma till den här idén. Så jag ska ta och ladda in en annan värld. Så här inne är vi inne på den här snapshot-världen. Jag kallar det snapshot fast det heter ju inte snapshot här. Det var här jag visade de nya prylarna, det vill säga pistons och allt där. Och sen började jag ta och knepa på en annan grej här. Jag tänkte att folk har byggt såna här väggar, du vet, som man kunde som gör vågor i princip. Väggar som gör vågor. Och jag var nyfiken för att de flesta av dem är bara i en dimension, men du kan göra dem i fler dimensioner, så jag gjorde den här, vilket i princip gör att
du kan ha den i en annan, ett annat håll. Du ser att den, varenda piston har ett block istället. Så jag tänkte att det skulle vara coolt att göra en sån grej. För då hade du kunnat göra animationer och grejer som om det vore pixlar typ. Så jag byggde den här lilla maskinen senare för att den där blev för dålig helt enkelt till slut. Och här måste vi ha en liten, jag tror vi måste ha en typ här någonstans för att inte gå på någonting. Så här har vi en sån display. Och anledningen varför den är så liten, det var bara för att spelet började lagga efter detta. Så du kan inte ha den jättestor. Men om vi sätter på den här till exempel, ser ni att den gör en ganska cool våg liksom i alla dimensioner, eller i två dimensioner blir det. Eller två dimensioner, det blir ändå, ja, den har potential att flytta varenda block istället för att bara flytta rader. Det är det jag menar med att det är två dimensioner, för den kan flytta åt både x och y i princip. Så där är den ganska cool, och så den gör det, det bara att det finns sensorer under, och sen är det de här som åker igenom, och självklart när de åker igenom här så kommer ju de här sensorerna snappa upp det och ta sin respektive piston att åka upp i princip. Så här har vi en sån här, vilket inte får plats på grund av den där, så vi får först visa den andra. Den här grejen är ganska... Gick den av nu eller? Gå vad? Om vi gör så här. Oh, okej. Okay. Så då. Så hoppar vi på här igen. Gå och åker upp. Och klickar igen den här. Så går ni se att den här kommer skapa en pil där helt enkelt. Och den pilen kommer animeras. Liksom pilen animeras ut så. Och sen vänder den sig om. Den snurrar runt pilen. Och det animerar den också. Inte jättebra. Och sen är det återhållet. Så just den här hade nog sett bättre ut om de här inte lyfte sig tre block upp. Utan att de lyfte sig bara ett block upp. Där nog, allt det här hade nog faktiskt sett bättre ut ifall den gjorde det. Så jag borde egentligen gjort det. Men om du gjort en sån här display först och sen ändrar pisterna, så kommer det ta 100 år att ändra pisterna. För att du kommer inte åt dem. Jag kan inte komma åt de här pisterna längre om jag inte lyfter upp dem och kommer åt dem. Liksom. Så vi kan klicka bort den där. Och då kommer den ta och vända sig igen åt det andra hållet. Och sen åka tillbaka igen. Och egentligen är det bara en pil under då. Sen har vi den här. Det här är den bara vanliga vågen. Som i princip bara gör den här. Det var den som var den coola av förra. Den här åker in i en vägg där. Så det är därför den inte åker den sista. Men den, ja, den fungerar precis som den förra. Och det var det här jag inte ville göra. För jag ville göra en tvådimensionell skärm istället. Men. Sen har vi också då. Om vi tar bort lite av den här. Bara för att den tar plats. Sätt på den där. Bam! Då kan vi säga att den kan göra en sån här. Vilket är ganska coolt. Det här tycker jag är ganska coolt faktiskt. Att det är som att den gör vågor. Liksom, så. Men jag tror att även det här hade nog sett bättre ut om det bara var liksom ett eller två block upp. Kanske. Två block max nästan. Men så jag tyckte det här var ganska coolt. Men det kändes inte riktigt som någonting. Alltså... Ja, vänta, det laggade för mycket och man kunde inte göra så jättestora grejer och det blev lite halvdåligt liksom. Så jag tänkte att nej, jag skiter i det här. Och då kom jag istället på att ja, men jag borde göra om den hydrauliska pressen och göra så att den använder pistons istället. Och den här versionen av den hydrauliska pressen använder pistons. Men det var samma sak här. Om jag drar ner den här så kommer ni se att den använder pistons istället. Och jag tror den här är kraftfullare än vad den andra hydrauliska pressen jag gjorde är. För er som inte har sett den videon så jag gjorde en hydraulisk press och det här är den. Bara att jag använde inte pistons för det fanns inte. Så jag använde så här, vad ska man säga, saxningar liksom. Och jag använde ett antal sådana på grund av att det var så många som fick plats. Men nu har vi problem, alltså problemet är inte plats längre. Nu är problemet lagg istället. Så jag hade kunnat fyllt hela det här och jag försökte göra det i början. Men det laggade för mycket. Det fungerar helt enkelt inte att ha så många. Och även nu är det väldigt mycket så. Och jag har märkt också en annan grej som är lite tråkig med det här. Det är att om jag tar och lägger ut någonting här. Till exempel ett hjul. Och sen tar och puttar den. Så har den någon ny mekanik som får den att flyga upp i luften typ. Så den bara boom. Och sen, pang, så är den någon annanstans.
Och jag vet inte vart i detta fall. Jo, där. Där borta flyger den. Så. Av någon anledning flög den ut ur pressen. Och landade här borta. Ner ett hål. Jag vet inte om ni såg det. Men ja, där rullar den helt enkelt. Så av någon anledning bara flyger ut ur pressen. Så det är inte så jävla kul att pressa saker längre. Bara för att det bara flyger ut ur pressen. Alltså det vägrar liksom ta sin punishment, om man säger så. Så jag blev lite besviken på den här idén också. Och tänkte att nej, det här är inte heller tillräckligt bra. Jag vill göra någonting bra. Och då tänkte jag, just det. Jag försökte skjuta iväg min bil förut med sådana dåliga piston som man hade förr i tiden. Det vill säga saxningar eller vad man nu ska kalla det. Helt enkelt, nu har vi pistons. Så nu kan vi skjuta iväg bilar. Så jag byggde den här lilla grejen här. Och den här är en bil iväg skjutare. Så den har 4 pistons åt varje håll här. Den har 3 stycken på raken så att den ska kunna dra sig högre. Och vi kan testa den. Här är min bil. Och just den här versionen kan nog inte... Jag kan inte liksom sitta i bilen samtidigt som jag skjuter upp den. Utan den här är bara till för att skjuta upp bilen med. Så vi åker upp här till exempel. Whoop. Och sen tar och klickar här. Då kommer den. Zoom! Och den flyger liksom helt okej mycket upp. Men ändå inte. Liksom. Jag var inte riktigt nöjd med den heller. Så min tanke var istället att jag måste bygga en ny sån här. Jag måste bygga flera såna här som är seriekopplade. 4 stycken som är parallellkopplade och mängder som är seriekopplade så att den kan flyga väldigt högt. För att om ni inte märkt det än, så en piston är ganska långsam med sig själv även om den är på högsta styrka. Men om du har fler seriekopplare för varje du lägger till, så blir det, alltså för första du lägger till, så blir det 2 gånger snabbare bara för att den och den kör samtidigt. Och lägger du till en tredje, då blir den ju 3 gånger snabbare än den första ledningen. Och sen 4 gånger och så vidare. Så desto fler du lägger till, desto mindre och mindre skillnad gör det. Men det gör fortfarande skillnad. Så jag tänkte att jag skulle ta och göra den där. Och ja, vi ska ta och byta värld igen. Och nu kommer vi till det med, som jag sa, med lagg. Så här har jag byggt en version som jag ska försöka stå still istället. Kanske kunna klicka på någonting. Så att, så. Nej, okej. Jag förstår helt enkelt. Och så kommer ni se att jag har parallellkopplat 6 stycken. Vilket är 6 gånger en vanlig piston helt enkelt. Och den är också 2 gånger snabbare än den andra jag byggde. Så vi ska ta och testa den här istället. Jag vet att den laggar jättemycket. Och det var därför också det här projektet blev lite halvknasigt slut. Bilen ligger redan på. För att det ska slippa att visa det här laget för mycket. Och vi har en knapp som står här framför som man måste klicka igång. Jag har suttit en timer på den så vi kan sitta i bilen samtidigt. Så vi klickar igång den här. Vi hoppar in i bilen. Hoppar in i bilen. Sådär. Zooma ut. Och nu ska vi se oss flyger. Så det kommer ta en liten stund. Nu ser timern under där. Den tar extra lång tid på sig bara för att det laggar. Så nu bara... Wow. Och vi flyger ganska högt. Det här är ändå ganska högt. Men det är fortfarande bara typ 70% av vad själva plattformen själv är i höjd. Vilket jag är fortfarande lite så här, fan, lite besviken med fortfarande. Och det var då jag kom in i tanken till att bygga den här. Så det här är ju en liten kombination av allt. Jag älskar hur det lyser runt kanterna så här, de nya lamporna. Och om man den här ska man till och med se hur det lyser. Jätteknepigt och bara åt vissa vinklar tydligen. Ja. Men det här är en liten kombination av både och. Vi ska inte skjuta iväg bilen. Så det kommer inte lagga jättemycket för vi behöver inte jättemycket pistons. Om vi bara ska skjuta iväg oss själva så är det här en ganska lugn maskin att bygga och den laggar ingenting. Däremot hade jag lite problem med den här också, för man flyger inte jättelångt som jag visade i början. Så det här är bara en liten... Alltså man flyger fortfarande högt med sig själv. Men du flyger mycket högre om du har en sits. Vi kan ta en sån här sits där. Den är trevligare. Sen hade man ju kunnat liksom sätta den här och sitta på den under tiden den åker upp också. Bara för att se hur den faktiskt åker upp. Wow!
Okej, det kan finnas buggar. Ja. Ja, det kan finnas buggar. Men det är ganska små buggar. Okej, sätt inte en stol där på. Det har vi lärt oss nu. I alla fall, tack så mycket för att ni har kollat. Jag hoppas att ni tyckte det var intressant. Vill ni ta och ladda ner den här så finns den på Workshop. Det är bara att söka på Stamsite eller söka på Jumper, vilket är det den heter. Så borde ni få upp den. Men i alla fall, tack så mycket för att ni har kollat. Tumma gärna upp videon om ni tyckte om den. Tumma gärna ner den om ni inte tyckte om den. Och så hörs vi en sång. Ha det så bra. Hej då.